Hej hej och välkomna till Saints Row. Jaha! Man ska säga jiha, inte jaha. Jaha! Och gud vad du glänser. Jag är blank. Du är så inoljad. Det här kan inte ändra style när jag är en vehicle. Okay. Det är extra virgin. Olivolja. Ja, just det. Vad snabb den här bilen var för övrigt. Ja, det finns ingen hastighetsmätare, men if it did... Ja, så skulle du stå jättesnabbt. 137. 137 i snabbhet. Oj. Kan jag lägga mig på taket? Det kunde du tydligen. Det är så här varningstriangel. Vi åker epa! Jajamän! Fast den är trimmad. Det gick att göra så med den här med. Ja. Så man knuffar till den. Den där bilen åkte nästan ut. Oj. Jävlar! Den där jävlar efter att döda oss nu, tror jag. Den som jag knuffar till? Ja, jag tror jag får mörda den. Det är nog bäst. Aj! Där fick jag! Vad dumt alla kör. Ja. Alltså, du ser så rolig ut när du glänser där. Vi ska åka och prata med JR här. Vi vet inte riktigt vad han vill. Men han vill säkert ge oss ett uppdrag, skulle jag ju tro. Ja, precis. Ja, jag har det på känn. Man kan ju tro med tanke på namnet att det är han cowboysnubben, men det är det inte! Man skulle kunna tro det, ja. Men jag för mig att... Kan vi... Coolt! Fan bra. För det är sånt cowboysnubben-namn, JR. Ja, det är det. Cowboysnubben-namn. Hette de inte det i någon... Det var Dallas som hette Junior, eller? Var det Dallas? Ja. För det var någon av de där gamla, vet jag, som det var någon som hette så i. Ja, precis. Så jävla coolt. Jättebra. Jag är nöjd med brohoppet där. Ja. Här inne bor JR. Då var det definitivt inte cowboysnubben. Nej. Hallå, JR? Hallå, här står han. Han har cowboyhatt. Han var en annan typ av cowboy. Ja, han ser ut som... jag vet inte. Bobbys bygger... Vad heter han? Bob the Builder. Bygger Bob. Bygger Bob, ja. Det är så här moonshiner. Ja. Får du gå runt? Ja, det fick jag också tidigare. Hej då! Jag drar nu. And you want me to get the shipment back. Försöker jag skrämma han här? Ja. Vill du se när jag spelar gitarr? För det kan jag, kolla! A percentage. I'm in. Så här gör man. Hej, quick question. The idols robbed this guy. Det är så dumt. Det passar på gubben så otroligt dåligt. That doesn't sound right. The idols are about taking down the corrupt system, not the little guy. Ska vi nu då? Ja, vi ska härifrån. 900. Fan, jag driver. Ja, kör. Ja, du hoppar in så, ja. Jag vet inte hur jag... Du, vänta, ska han följa med? Jag undrade också. Vi stannar lite. Han såg ut som han försökte gå in i bilen. Ja, kanske. Nej, han gick förbi. Ja, bra! Lägg dig upp och nu kör vi! Haha, let's go! Let's go! Jag har Picadollas. Ser du vad galet jag kör? Det är galen här. Helt vansinnigt. Det är knappt så jag kan vara kvar här. Fan! Jag vill prova wingsuta. Oh! Är du uppe i luften? Ja! Åh, jävlar vad du kör! Fan, landar du på bilen? Jajamän! Det är väl ascoolt, kan du sno den? Ska jag se om jag kan hoppa bort till din? Nej, jag åkte förbi! Aj! Åh, oh, gud vad bra. Vad roligt det här var. Jag kör upp här, va? Ja! Det här är genväg. Det är ju liksom Dakar. Åh, vad är det här för cool ställe? Det är hit vi ska! Här vill jag skinn! Det ser ut som en Mad Max ställer här. Det gör det definitivt. Oj. Den där var hård. Den var stenhård. Hallå? Hej, hej. Men det är som det här feststället som brukar vara i öknen. Där alla knarkar och super. Burning Man. Ja. Okej. Find Cheryl in the snake mask. Okej.
In the snake mask? I can't wait to be är det någon som har snake idol? Mask här? Hallå? Jag smyger runt lite så ingen ser mig. Ja, gör det. Snake mask någon? Ingen som ser mig när jag gör så här. Här står det någon spiv i toan. Vad fräscht! Ja, men där är det ju en plupp! Vad fan! Vad fan då? Hej, har du snake mask? Skulle jag aldrig sett. Jaha, var det? Jaha, ja, okej. Det var en snake mask, ja. Jag tittar på den där, men jag fattar inte att det var en orm. I'm going now! Hejdå! Hejdå! Någon som headbangar? Ja, vem headbangar här då? Här är en som headbangar! Ja, det måste vara han då. Hallå, är det du som är Martin? Fuck yeah! Fuck yeah! Botnet that hacks wifi and come summer, there won't be a working ice dispenser in town. Enderman hjälm. Ja. But do you steal real things? Han är en hacker, säger han. Aha! Is real in a late stage capitalist digital economy. Boom! Mind blown. But if you like me, shit, mind blown. Talk to Timmy O. He's around somewhere working on his bike. Ha. Find Tommy O near his bike. Han pratar som 60-talister tror att hackers pratar. Ja, precis. Här har vi en. Han meckar. Timmy O. Are you making? DJ Avatar? Skrapa skrevet emot hans motorcykel. Ja, och så... Ha, ska vi hitta då? JR's container. Och den boll här! Kan vi spela? Ja, där var en boll. Och... Men jag får inte sparka! Hade du en annan boll? Ja. Man sparkar på F, men man fick inte sparkas här inne. Det kanske var no sparking zone. Ja, så är det. Så heter det. No sparking zone. Ja, jag tror det måste ha varit en sån. Jättelånga, dyra LED-remser här. De här lär inte ha varit billiga. Stop! What are you doing here? I heard you have some car parts I was hoping to take back. Jag började prata långt innan jag är framme. För du var före mig. Ja. There are no little guys. Just idols. Shoot this! Shoot this car! Och jäklar, vad är det för bossgubbe? Murd him. Och jävlar, där jag var han på sig. Han står typ snurrar med någonting. Ja. De flyger vi iväg snart. Lite vapen här till Krukov. Aj, vad jag fick stryk där, tror jag. Den skjuter bort skotten. Skott. Ja, du måste skjuta den bakifrån där. Bra! Ah, slut på skott! Byt vapen. Blir pistolen då. Så ja. Här som. Så plockar vi upp lite pengar och sånt här. Ja, bäst att springa över allting som man får... Ammunitionas. Ja. Där, tar vi bilen då. Den här var cool. Ja, jävla vet du. Här får man väl inte ligga på taket på. Nej, här fick man inte ligga på taket. Nej, tillbaka! Den drar åt vänster, den är trasig. Åh, 5 sekunder. 3. Jaha! 1. 0. Jaha, okej, jag hade ingen sån. Aha! You left JR's container. Ja, vi fick inte åka därifrån. Nej, ja, I see. Nu då. Ja, vi ska trycka in. Ja, tädra den. Attach tow cable to container. Så hoppa in i bilen. Eller? Show cable. Oj, då skjuter jag ju. Nu är jag inne i bilen. Nej, men jag skjuter när jag trycker på den där. Och där glowar den. Jag tar ett close, press again to connect. Där. Nu gjorde du något. Ja, nu rörde den sig. Cable disconnected. Ja, jag skjuter när jag gör så. Det måste nog vara du när du kör.
Ja. Men jag funderar på när jag ska trycka. When target glows, press again to connect. Get over here. Fan, massa folk här med. Ja. Och du är den som kan skjuta, för jag kan ju inte trycka på den knappen. Fel knapp. Det kommer ta en stund när man lär sig att trycka på G för att byta vapen istället för tab. Ja, du menar som med GTA? Ja, ja precis. Vapenhjul på G, det var lite avigt. Prova igen här då. Jag kovrar! Åh. Oh. Där kraschar mitt spel. Ah, nice! Det var inte gjort för att vi skulle ta den här containern. Nej, jag trodde det. Men det är gubbe stod... Det är gubbe sitter kvar där, han bara hoggar bilen. Ja, jag försöker komma in igen. Du får kicka ut mig. Ja, jag får göra det. Vi tar en liten paus. Ja, så var vi tillbaka. Jajamän, nu har vi connectat den här och jag har ett fungerande spel. Du har connectat och containern är connectad. Förhoppningsvis ett bra tag. Jag förlarvar den. Bra tag till. Ja, containern den flaxar rätt mycket fram och tillbaka. Ja. Försöker hota dem lite här. Ja, snyggt. Jävlar, fan fick båda två. Ja. Vad lugnt det blev nu. Ja, så här vill man ha det resten av livet. Hela tiden. Ja. Den här buggen kan vi behålla. Den, fan, den var... Den var tuff. Ja, den var nice och den slirar ingenting. Nej. Är det någon jävla bak... Åh, jävlar! Vad fan gjorde den där? Den blev krockad där bilen bakom. Ah, han full fart upp på berget. Ja, nu kommer motorcykeln som också krockar in i bilen. Det är smidigt. Ja, vad är det vi har stulit? Någon säger idol eller någonting? Jag vet inte. Clear out the remaining idols, ja. Jaha, det är de heter idols. Ja. Åh, en tronmotorcykel. Oj, tufft. Så det här är ett gäng som heter idols. Ja. Gissar jag på. För Saints Row består ju av olika gäng helt i. Ja, precis. Fan, var det lös om däcken. Kolla! Åh, fränt! Ashäftigt! Åh! Ashäftigt! Ska vi bara in här då till han? Junior. Ja. Ja, just det. Junior, ja. Jag ställde min motorcykel där uppe. Nu fick vi skill. Skill tab. Fan, hon babblar. Ja. Oj, oj. Kommer det folk, säger de. Det är fint i idols. Ja. Kan du bita som asses? Kan du sitta på den här? Ah, på pungen! Ja, det kunde gick. Men vart är de då? Ja, det är de. För det är ju tre mätare här. Vi... Ja, defeat idols. Sist så... Precis nu så tog det lite tid innan fienderna kom in. De spånade in ja, i ögonen. Ja, vi var lite för snabba så vi hann fram innan de spånade. Ja, och det kanske är samma sak nu. Eller så är det bara en bugg. Åh oh, jävlar vad häftigt det var att sladda med motorcykel! Ja, jag ska också. Ja. Nu hör jag att det skjuts. Fast jag vet inte om det är där. Det här var coolt. Det här var fränt. Du, det här var ett jättebuggat spel. Det var det! Det var roligt. Det är kul när det funkar, men det funkar aldrig. Nej, uppdragen verkar inte funka. Det funkar att åka runt i free mode. Men uppdrag är jag lite osäker på. Får du åka runt lite? Vi kanske hittar några random. Ja, kanske. Mörda alla. Ja, jag menar, för det här är ju... De här är väl ute lite överallt. Åh, oh, nej. Return to Junior's plot. Hopp. Vänder jag då? Jag blev avslagen av min motorcykel. Jag hinner inte tillbaka. Oh, nej! Han är tillbaka. Du hann, tror precis. Ja, det tror jag med. Men då åker jag in här i hans slott då. Ja. Nej. Ja, här är det ingen. Går du att starta om med checkpoint? Restart from checkpoint. Ja, bra. Det var ju tur det i alla fall.
Ja, det är mycket, mycket options för uppdragen. Nu är det några här. Yes, äntligen. Jättebra spel. Det funkar. Det funkar utmärkt. Utmärkt bra. Knock him dead. Jag vill göra en takedown. Det var coolt. Ja, det är fint. Jag ska också göra det. Haja! Jävlar, slog han på pungen! Se att det funkar nu. Ja, det gjorde det! Tack till JR! Då vet vi det. Ifall det buggar, det är bara starta om. Ja! Jag ska klättra upp här. Nej. Hohoho! Jävlar! Var inte riktigt med igen. Eller jo, det var det. Nu kan han bygga sitt garage igen. Fan, telefonen ringer hela tiden. Ja, och jag pratar aldrig i den. Nej! Stod och tittade på telefonen, sa jag. Ah, då tog du av dig kläderna! Ja, jag ville ju också bli så här. Det var så där jag såg ut förut när jag inte hittade kläderna. Jag vill också glänsa. Nu kommer det folk! Vad fan? Ah, han, är han på motorcykeln! Åh, oh, jävla många då! Ja. Vad ger? Kan... Ska du vara här? Få åka iväg man kanske. Han bara sitter här. Ja. Men du kan skjuta fortfarande va? Ja, ja, för fan. Han skjuter också. Ja. Ja, det är bra. Han fixar biffen. Han har avkapat hagel. Du får rädda han helt enkelt då. Ja, det var därför det på om jag skulle göra eftersom han hoppade på. Ja. Nu är de mördade va? Nej, det här, ja, det kommer bil här med. Ja, fan. Nu går jag av. Så jag kan använda geväret. Ja! Oj, jag hoppade in i bilen istället. Jag skulle mörda han. Ja, du tryckte E på bilen. Ja. Ha! Karate Kid spark! Gjorde du tranan eller? Jajamän! Oh! Granatkastare här. Ja, det är någon gubbe med sköld här som vill ha spö. Eller han granatkastare. Jag vet, jag tog nog i. Han skjuter nog raket, fyrverkeri. Jaha! Nu är det klart va? Nej. Nej. En liten kvar där. Ja, det var en sån där jävel. Aha, ta den i ryggen. Skjuts den i ryggen. Nej. Ja, det är bra. Sådär ja. Verkar som att de grejerna du plockar upp är kvar för mig, så det är nice. Ja, ah, det är så alltså. Så man inte kan joinka för varandra. Ja, det tycker jag är riktigt gött. Så, får vi ett garage nu. Kan han hjälpa till oss att pimpa bil kanske? Like a nose job for your beater. Okej. Okay. Bring it on in. Är det Pimp My Ride här alltså? Ja, jag tror det. Och får vi pimpa vår första bil nu kanske? Piece of the action! Ka-ching! Ärta av action! En ärta av action, ja. Vehicle customization. Det är massa som låses upp där. Jim Robs Business Venture. You're now a partner in Jim Robs Business Venture. Jim Robs. Ja, jävlar vad grejer vi låste upp. Ja, jag bara tryckte. Install off-road kits and other enhancements. Jaha, det vill jag. Vi vill ha other enhancements också. Vi vill ha allt. Allt vill vi ha, ja. Kan vi sno en bil då, eller måste man köpa en? Han sa det, if you find something you like, bring it in. Ja, för det känns inte som man kan köpa bilar i det här. Ja. Finns det någon bil vi kan sno och testa? För det här är väl garaget? Ja, det måste... Jo, där. Ja, där är garaget. Nu råkar jag prata med han så det kommer upp en shop här. Nu kom upp en video här, ja. Find the vehicle Junior needs and bring it back. Okej. Okay. Aha. Ja, men det vill jag inte göra. Jag vill prova pimpen. Ja, vi måste hitta en bil först. Ja, jag snor i motorcykeln och se om det går. Ja. Det är markör här. Nice! Drive it in! Ja, nu ska vi se. Favorite vehicles. Ringlord och Snake. Motorcykeln heter Snake här tydligen.
Customize. Och jag kunde också. Kenshin. Customize, ja precis. Preset. Nej, paint. Oj, just det. Aha, det, nu ser jag, det kostar ju. Nu ska jag inte göra för mycket här. Nej, 14 000 här kvar. Jag vill nog spara till tröjor. Ja, jag vill se vad man kan göra. Increase your player level to purchase this upgrade. Ett upgrade kit. Du är ju för låglevlad. Ja. Man kan ändra motorljud. Vad dumt. Ja, men då gick det att göra lite grann i alla fall. Undrar om man kan ändra tuta också. Hur kommer jag ur den här nu då? Jag vill inte spara någonting här, för då kostar det säkert. Oh. Jag hörde inte tutorna. Nej. Jag såg att det var ett option där, men jag hörde dem inte. Jag höll på att titta på hattar här i mitt inventory. Aha! Jag vill inte ha någon hatt alls nu. Hur fan ser det ut, sina bebis? det är lite bebis över dig, ja. Ja, lite grann. Jag ska se vad jag kan ta med tröjan. Alltså, det går ju sladda så sjukt i det här. Shirts none. Och... aha, man måste ha en underwear som är tanktoppen. Aha, oh jävlar! Vad jag flög. Kom. Ah, jag ska kort sitta här. Jag ska bara ändra färg på min tanktop här. Ha en skitcool bild. Den verkar inte väga någonting. Och det märktes när man körde över en fire hydrant. Nej, kraschade igen. Nej. Jo. Gjorde du det? Jag vet, det försvann i alla fall. Ja, det kraschar säkert. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon. Hej då! Hej då!